Hallå allihopa, välkomna tillbaka till en ny 90GK-video. Idag så hade jag tänkt att visa er ett projekt som jag har planerat lite kan man säga. Jag tror jag nämnde det även i Marcus video när vi kollade runt lite. Att jag hade tänkt att bygga ett ställe där man kan ha lite arenor och lite lite allt möjligt helt enkelt. Så jag tänkte ha den här platsen här till det. Om den ska täcka hela den här ytan eller om... Nej, den måste nog täcka hela ytan, kommer jag på nu. För det här kommer bli ett stort projekt. Jo, jag tror jag måste täcka hela. Ja. Vi kör på det. Vi täcker hela, så det kommer nog bli lite fuskbygge där. Ja. Så... Min plan är att jag hade tänkt bygga en enda stor byggnad som det blir som en donut nästan typ. Att i mitten kommer det vara öppet med typ en park liknande grej. Och sen så är det liksom byggnader runt om där det finns arenor med lite olika minigames. Så jag har ritat en bild här i Paint. Så här får ni se mina Paint skills. Och innan vi börja igång med att förklara så kan vi inte bara uppskatta den här raka linjen som jag ritade med pensel. Inga linjer, inga liksom sådana här linjer. Utan helt... Ja, nu kan jag inte göra lite där, men... Nästan var lite snett där, men... Ja, vi skiter i det helt. Så här då, park i mitten. Här ingång, här går man in. Så finns det typ, jag vet inte, man ska kunna betala i kassa och sådana grejer där. Park, kanske en fontän i mitten eller någonting, jag vet inte. Lite stiga här kanske runt. Sen så kan man gå in. Här är arenorna då. Så här är själva spelytan. Och här är själva sittplatserna helt enkelt. Så det kommer finnas 6 arenor med 6 olika minigames. Jag har inte tänkt ut alla minigames än, men... Några har jag faktiskt lite idéer på. Så, japp. Om det kommer bli så här fyrkantigt sen, det får vi se. Det är antagligen inte, men... Så... Då är frågan... Riva hela kullen. Så att detta är liksom... I bra höjd. Med detta. Eller ska man kanske koppla ihop... Alltså så att här blir samma höjd som här. Det känns som ett väldigt stort projekt, men vill man göra så att det ser bra ut så ska man göra så att det ser bra ut också. Okej, vi går och lägger oss i alla fall först så att vi slipper alla monster och allt sånt där. Tyvärr så har jag inte med Jaftel eller Robban eller Miniflu eller någon med i samtalet för att först och främst är det lite sent. Och sen så Robban tror jag är iväg. Miniflu... Han är också iväg. Jag har inte tid att kolla Discord nu. Nej, han är faktiskt inte iväg. Jag känner mig så stressad av den där creepen så jag sa fel. Ja, men helt enkelt, jag kan inte ha folk just nu. Men i framtiden förhoppningsvis ska jag kunna ha med några av dem. Så men vet vi kanske kör ett event här i den arenan när det är färdigt. Sen har jag även också anställt både Nikita men sen så även gett förslaget till Matilda om att inreda hus här i Osir. Så det ska bli väldigt spännande att se vad de kan hitta på för design. Jag måste hämta mer diamant, eller hämta, eller som att jag ska hämta det från någon plats eller någonting, men jag måste fixa mer diamanter. För jag är typ fattig. Så vi skulle ju kunna köra
på... vi skulle kunna börja med att rensa dirt. Typ... eller ska jag rensa det sen? Jag menar... designen kommer inte vara jätteviktig kanske på baksidan. Det är ju mest framsidan jag vill göra liksom design. Jag kanske dock skulle behöva göra upp lite dirt här dock. Vid själva framsidan. Så vi börjar igång och hugga lite dirt. Eller ta bort dirt rättare sagt. Får jag inte om jag ska köra en timelapse på detta kanske? Jo, vi kör nog faktiskt en timelapse på detta. Så vi börjar igång och hugga detta då. Så nu har vi grävt bort lite grann i alla fall. Vi har utökat den här ytan mycket mer. Jag kanske kommer att utöka den lite till. Får se hur mycket. Men det är mycket kvar att gräva är det. Så japp. Sätta en skylt här bara för att liksom. Ja. Vad ska jag skriva? Kraftan gräver. Här. Så nu är det faktiskt tänkt att vi ska göra lite andra grejer. För att vi har fått ett lite uppdrag kan man väl lite säga. Det är så att han Elias eller Drive for Has vill ha en lägenhet i Osiria. Så jag tänker att vi ska gå bort och kolla hur lägenhetshuset ser ut. Vad som saknas. Antagligen inredningar. Men... japp. Så detta är... i alla fall det enda jag vet i alla fall. Men detta är det enda lägenhetshuset som jag känner till. Och det är ju för att... ja, det är jag som har byggt. Men så här ska ju vara lägenheten. Så undrar om han nöjer sig med detta huset. Så här ska ju vara väggar sen. Så det ska vi ha. Vi ska ha grey concrete. Det är det viktigaste. Så vi ska se om vi har grey concrete. Inte där. Jag har ingen överhuvudtaget kontroll över vad som ligger vart här. Det, när jag behöver någonting så måste jag alltid gå igenom varenda kista så. Håller den. Ser ju inte så ljust ut. Okej, då går vi och kollar i mitt hus om jag har där. Ja, det är gärna sålt en lägenhet i det tornet, men det är inte ens klart. Det är långt ifrån klart. Men vem vet, någon gång kanske jag kommer sälja lägenheter där. Ja, det här projektet som ska byggas klart också. Ingen där ser mig. Se om vi har här. Se inte ut som det. Okej, jag hittar lite grey concrete. Så jag tänker mig att vi kör en vägg här. Så att man ska ha plats med våra dörrar. Men sen även att man kan göra lite så här ingång grej typ. Det är det här man kommer få liksom. Ja, kanske helst en dörr också. Frågan är, ska det vara en
Nej, jag måste ha det symmetriskt. Det får vara dubbel där. Varför har jag aldrig gjort det här? Se bara hur simpelt det är. Det är bara sätta väggar. Varför har jag inte gjort det här innan? Och sen, ja just det, dörrar ska också finnas, men det är inte heller svårt att skaffa. Så. Sen. Det här är ju lite annorlunda. Jag måste gå ner och kolla bara vad som är. Okej, så det är tre tak, så det är tre höjd. Vi. Vi gör så här. Vi bygger så, och sen så connectar vi det taket. Igen skulle jag behöva bygga igen hela där. Där det kommer monster. Okej, men då är i alla fall väggarna färdiga. Nu ska vi då inreda. Eller ska jag bara sälja lägenheten som den är och sen så bara liksom ja. Så får man inreda själv eller man man anlitar en som ja, fixar design. Det där ser inte så välkomnande ut om jag ska vara helt ärlig. Det ser inte allt för dåligt ut här ändå tycker jag. Jag tycker det ser helt okej ut här ändå. Ja, vi fortsätter med den här lägenhetsgrejen imorgon tror jag. Jag är alldeles för trött just nu för att fixa någonting. Samma sak med, ja. Jag gräver ut mer imorgon. Så det kommer väl säkert komma i kommande avsnitt. Så, nu vet ni i alla fall vad jag håller på lite på servern. Ni kommer nog få se mer av de här projekten de kommande avsnitten. Så yes, tack så mycket för att ni tittat. Ha en bra dag och så hörs vi snart igen. Hej då.